Den farligaste platsen för kvinnor i Sverige är det egna hemmet. Varje år så dödas i genomsnitt mellan 17 och 20 kvinnor av sin nuvarande eller sin före detta man. Det är alltså en kvinna var tredje vecka. Mm. Män som mördar kvinnor är en dokumentär som skildrar detta fruktansvärda samhällsproblem. Och vi säger välkommen hit till Karin Svärd som är journalist. Och så har vi då Barbro Jönsson som är verksamhetsutvecklare hos polisen i Västra Götaland. Men vi ska börja med att se lite ur den här dokumentären. Det finns dagar jag gråter än idag för att jag saknar henne så fruktansvärt mycket. Det gör det. Jag har ett kort som står vid min säng. Som jag alltid kollar på innan jag lägger mig och alltid kollar på när jag vaknar. Så hon finns ju alltid med mig. Gör hon. Så jag tänker på henne varje dag. Gör jag. Mm. Karin, berätta vad det var vi såg. Det här var Maria Sjöblom som bodde i Jämtland vid den här tiden när mordet ägde rum då på hennes bästa väninna för 6 år sedan är det väl nu. Hon berättar om Jenny Ljungbäck, 22 år gammal, som blir knivhuggen till döds av sin pojkvän. Som bara får 6 års fängelse, vill jag lägga till redan här. Mm. För det är ju, tycker vi som gör filmen, mycket anmärkningsvärt att straffen är faktiskt väldigt låga om man mördar någon som står, den som står en närmast. Man tycker kanske att det borde vara extra, ett extra påslag på ett sånt mord. Men det visar vår granskning att majoriteten av män, nuvarande eller före detta män som mördar sina kvinnor, döms till mellan 6 och 12 års fängelse och inte livstid. Hur har din tanke varit när du har gjort den här filmen? Det här är ju något som händer hela tiden. Vi påminns om det senast igår var det ett nytt mord i Upplands Väsby, en kvinna som mördades. Jag vet inte om det var hennes nuvarande eller för detta man. Det står bara i de första nyhetsuppgifterna att det är en man som är gripen som fanns på platsen i radhuset. Och hon knivhögs till döds igår. De här rapporterna kommer hela tiden. Det blir ett nyhetsinslag, det kanske blir en artikel. Men jag kände att jag ville resa genom Sverige. Så jag har åkt från Haparanda till Malmö och försökt liksom visa grafiskt och filmiskt att det händer hela tiden och överallt. Och det är alla, det här som man säger, det hoppas jag vi visar i filmen också, att det är alla samhällsklasser, alla åldrar, alltså alla nationaliteter. Det verkar vara ett totalt samhällsproblem. Det är liksom inte så att det är fyllebråk, som många av mina kollegor har sagt. Ja, ja, men det där är väl ändå trots allt inom en liten begränsad grupp. Mm. Nej, det är inte det. Barbro Jönsson, du jobbar med de här frågorna. Vad är det du gör då? Ja, vi fick ett uppdrag, eller jag fick ett uppdrag av länspolismästaren att göra en analys av hur många kvinnomord vi hade haft, eller ja, dödligt våld mot kvinnor som vi hade haft inom Västra Götaland sedan 2000 fram till och med 2012. Mm. Och den analysen gjorde vi under förra året. Och konstaterade då att vi hade väl haft lite drygt 40 sådana ärenden under de åren av olika varianter. Har du någon gemensam nämnare i de här morden? Nej, det finns inte en gemensam nämnare, men det finns några stycken. Och det visar forskningen också på. Det är alltså att det farligaste man kan göra det är att separera. Det är den absolut farligaste situationen för en kvinna. Sedan är det svartsjuka, mental sjukdom. Och först på fjärde plats då kommer alkoholmissbruk eller missbruk. Men alltså, varför får det se ut så här? Var tredje vecka så är det en kvinna som dödas av sin nuvarande eller sin före detta man. Ja, varför? Alltså, hade vi haft det svaret så hade vi nog antagligen, hade det antagligen inte sett ut så heller. Men det finns nog många samverkande orsaker. Men det man kan se är väl att vi behandlar inte de här ärendena. Och då syftar jag väldigt mycket på det som kan föregå det här, nämligen andra anmälningar, kontakter med sjukvården och liknande. På samma sätt som om det skulle vara grov organiserad brottslighet eller liknande. Därför att det finns fortfarande en uppfattning att det här är en familjeangelägenhet. Va? Och den finns hos oss, den finns hos andra samhällsaktörer och den finns till och med hos familjemedlemmar och vänner hos dem. Personer som är utsatta för den här typen av relationsvåld. Jag tänker på det Karin sa här, att man ser i den här granskningen att man döms inte till de här maxstraffen. Det är inte ens till särskilt höga straff i alla fall. Hur ser du på det?
Det gick en klar tvärlinje 2007 när Högsta domstolen i ett ärende konstaterade då att livstidsfängelse skulle inte vara normalstraffet utan det skulle krävas särskilt försvårande omständigheter. Och på den tiden var det ju bara 10 år som var maximistraffet tidsbegränsat. Sen har det ju genomförts vissa lagändringar. Jag har väldigt svårt att säga att det ultimata brottet att du berövar en annan person hans eller hennes liv inte också ska bestraffas med de strängaste straffen, faktiskt. Och då finns det ju många som säger att ja, men det förhindrar ju inte den mannen som dödar. Nej, det gör det inte, men det skickar ut en signal i samhället. När Högsta domstolen 2007 ändrade på praxis, då satte de en prislapp på en kvinnas liv. Det kostade 10 år varav du får sitta av max 2/3. Och jag skulle bara vilja lägga till där, förlåt, flera fall som vi har med i filmen är på något, ja, det är ju fasansfullt varje enskilt fall naturligtvis, men i många av de här fallen så är det dessutom inför ögonen på de egna barnen. Och ändå så resulterar det i 6-8 års fängelse. Och precis som Barbro säger, man kommer ju ut efter 2/3 av tiden normalt sett. Så det betyder att i praktiken ett fyllebråk på stan mellan främmande personer i regel ger ett högre straff än om du mördar dina barns mamma inför ögonen på barnen. Och det är ju någonting som inte liksom, verkar... Det är ju horribelt helt enkelt. Män som mördar kvinnor, en dokumentär som alltså sänds ikväll på TV4. Ja. 23.00. Ja. Väldigt, väldigt viktig dokumentär. Tack snälla för att ni kom hit.